Storms vd Carl-Johan Persson har anledning att se fundersam ut. Dagens kvartalsrapport var en blandad kompott där vinsten för andra kvartalet på 7,7 miljarder kronor före skatt överträffade marknadens förväntningar. Men försäljningen haltar fortfarande på stora marknader och H&M har fått kritik för att ligga efter när det gäller e-handel. Och med en usel aktiekursutveckling har äktenskapet mellan vd och H&M blivit allt mer diskuterat. Tycker du att du har omvärldens förtroende när det gäller att leda H&M? Ja, eller det är egentligen inte för mig att svara på, utan vi fokuserar på verksamheten. Vi tror väldigt mycket på de prioriteringar vi har gjort. Jag gillar det jag gör och jag känner att jag har styrelsens förtroende och medarbetarnas förtroende. Parallellt med H&M-aktiens kräftgång har ägarfamiljen Persson storköpt aktier till ett värde av 3,7 miljarder kronor bara under 2017. Och det har lett till spekulationer om att familjen Persson skulle vara på väg att köpa ut H&M från börsen. Nej, det finns inga sådana planer. Däremot har vi köpt flera aktier i bolaget och det är för att vi tror på det vi gör. Men samtidigt skulle det öka ert manöverutrymme ganska rejält om ni inte var på börsen. Ja, men nu är vi på börsen så att det är som det är.